Som ni redan ser kommer dagens video bli lite speciell, för jag har en handduk på mig och jag har satt i hårfärg håret. Jag har nämligen varit och jobbat hela dagen och imorgon vet jag att jag kommer ha fullt upp hela dagen. Förmodligen och förhoppningsvis så ska jag gå på hundmässan imorgon och sen efter det ska jag åka direkt till jobbet. Så jag kommer helt enkelt inte hinna öppna det här imorgon när jag kommer hem och hinna redigera och allting. Så vi gör det nu och jag kom såklart på det här efter jag hade satt in min hårfärg i håret, för jag ska hoppa in i duschen och tvätta håret. Och jag färgar håret varje gång jag tvättar håret, så ja. Yeah. Men jag kom på det innan jag hade tagit bort mitt smink i alla fall, så jag kände att, men då filmar jag nu. Så nu ska vi öppna lucka nummer 16. Den var väldigt lätt måste jag säga. En penna av något slag är det. Ooh! Det är från Model CO och det står bara Instant Browse. Men det är nice för jag håller på typ lite och experimenterar med mina ögonbryn. Jag vet inte vad jag gillar riktigt. För nu har jag en ögonbrynspenna. Ja, men jag vet inte riktigt vad som funkar på just mina bryn. Där har vi den. Och där står det Instant Browse. Ooh, vilken cool. Ser ni, den är liksom trekantig. Och så kan man typ fälla ut. Ooh. That's so cool. Och det är ju typ min brynfärg också. Vad sjukt. För de flesta har ju typ mörkare brynfärg än jag har. Men gud vad spännande. Imorgon när jag gör mina bryn ska jag använda den här. Kolla, jag gjorde ett litet fake brow. Men det var det för dagens lucköppning. Vi får se igen om jag hinner redigera in nagelvideos idag eller om det blir imorgon. Jag tror faktiskt att jag kommer redigera in den idag. Om jag gör det så hoppar vi till den nu. Okej hörni, det är de här naglarna vi ska göra idag och jag tycker vi kör igång direkt. Här har vi mina naglar med lösnaglar på. Och det första vi ska göra är att måla ett rött lager med det här nagellacket från Kiko över alla naglarna. För att färgen ska bli riktigt stark så gör jag också ett andra lager över alla naglarna. Nu ska vi använda min julstämpelplatta. Och hörni, jag hade faktiskt en del problem med att använda den här plattan. Alltså, jag fick testa många gånger innan jag fick upp färgen på den här stämpelgrejen. Så jag visar inte alla steg, jag visar bara när jag satt på det på naglarna. För det tog ett tag mellan gångerna att få det här riktigt bra. Så ja, om man vill ha det här bra så får man bara försöka kämpa in en teknik. Till slut så fattar man ju hur man ska göra. Jag lämnar en nagel helt tom för där ska vi göra en accent nail som man brukar kalla det. Vi ska använda glitter och det glittret som jag använder här är från Panduro och jag tar det i mitten som är helt rött. Jag använder ett papper som jag viker på mitten så att man kan få upp allt glitter sen. Använder ett topcoat från Kiko också. Jag målar ett lager och sen så häller jag på glitter helt enkelt. Och sen så låter jag det verkligen torka och sen så tar man ett lager ovanpå för att liksom sil glittret eller vad man säger. Nu kör jag topplack på alla naglarna med design först och sen så tar jag topplack på glitternageln också. Och nu är vi helt klara. Jag hoppas att ni gillade de här julnaglarna, så ses vi igen i nästa video. Hej då!